Europa. Jag är ju egentligen agrarhistoriker och medeltidshistoriker, men jag har sysslat med moderna tider också. Och för några år sedan så hände det något märkligt. Jag fick en e-mail som bland annat som kallade mig för en jävla jude. Och det där var en överraskning för mig, därför att jag visste ju i och för sig att jag hade någon slags judiska rötter, lite grann som man säger jag är vallon eller något sånt där, va? Och det var flera saker som hände. En var att jag tänkte på, vad är det, lever den här antisemitismen så starkt i Sverige fortfarande? Och en annan sak var, är jag verkligen jude? Måste jag ju ta reda på det? Och då började jag med släktforskning. Och jag hade tänkt mig att jag egentligen skulle hamna liksom i någonstans bort i Östeuropa, och som de flesta judiska kompisar jag har när de berättar om sin släkt. Men det som hände var att jag kom till det intellektuella Wien omkring 1900, Fin de siècle Vienna. Och de här släktingarna, flera av dem, en del var ju arbetare och andra, va? Men flera av dem var inte precis toppskiktet, de här mest berömda, men de i skiktet under. Freuds patient och med astromarxisterna byggde upp det starka socialdemokratiska partiet i Österrike och så vidare. Och det är min mormor som är född i Wien 1900. Och sen flyttade hon heter Paula, hon flyttade hon till New York med sin familj ett par år senare. Så hon växer upp i New York och träffar min morfar Sven Viking. Och flyttade till Sverige och får tre barn, en min mamma då. Och det som är min fråga, och det är en fråga som alla ställer, vi ställer alltså alla den, va? Men för mig var det som att den flashade upp i ansiktet så här, pang. Vad beror antisemitismen på? Varför är det just judarna som pekas ut i många sammanhang? Och det som är svaret, eller en del, det är en komplex fråga med långa historiska rötter. Men en del av svaret är att det här är en undertryckt grupp som rycker fram, alltså helt utesluten grupp, rycker fram och genom satsar på utbildning och kommersiellt och utbildning. Och kan då i det nya samhället erövra positioner. Och då möter de en avundsjukans rekyl. I dagens samhälle kanske vi kan säga att det är kvinnorna som gör det. Från en undertryckt position rycker de upp. Inte minst de invandrarkvinnorna, en del av dem. Och det här, min familj är exempel på det på flera sätt. Och de, till exempel så har de en kommersiell inriktning. Jättemånga judar var kroppsarbetare. Det var ju liksom 10 miljoner. De flesta var kroppsarbetare. Men omkring 1900. Men sen sysslar med småskalig köpenskap mycket. Gårdfarihandel och krogar och sådär. Min släkt på mormors fars sida är en krogsläkt. Och min mormors farmor, hon drev en järnvägsrestaurang i norr om Wien med en järnvägsknut. Och tjänade ganska mycket pengar och kunde bekosta att hennes tre söner, Alfred, Isidor och Jakob, fick gymnasieutbildning. Och de lyckades jättebra. De blev advokater, läkare och så vidare. Och i den här stora framryckningen i Wien, från ingenting, så kom 60% av advokater, läkare och journalister att vara från judisk börd. Men många av dem sekulära. Men i en sån här stor framryckning, det beror ju inte på några genetiska faktorer, det beror på ett socialt tryck. Och då kommer det vara misslyckanden bakom alla de här berömda judiska intellektuella som vi liksom minns. Finns det tusentals som har misslyckats. Och Rottmannen, som är en av mina släktingar, Freuds patient, han är ett exempel på det här. Varför heter han Rottmannen? Jo, han led av fantasier om att hans pappa och hans fästmö torterades på ett fruktansvärt sätt. Råttor åt sig in i anus och tog livet av dem. Och då är min tolkning helt annorlunda än vad Freuds tolkning är. Och det beror på att jag dels har läst Freud som historiker, källkritiskt, och använt hans anteckningar. Det är ett av de få fall där anteckningarna bevarats. Och dels har jag uppmärksammat ett källmaterial
som ingen psykolog har brytt sig om. Jättekonstigt. Jag har frågat dem och de bryr sig fortfarande inte. Och det är min mormors kusin som heter Elisabeth Freundlich och var författare och socialist. Och hon skrev en självbiografi och hon skrev en släktroman. Och i släktromanen så är förhållandet mellan Heinrich Lanzer och Ernst Lanzer, alltså råttmannen Ernst Lanzer, det centrala. Och även i släktromanen, i sin självbiografi, talar hon jättemycket om sin älskade morbror Ernst Lanzer, råttmannen, som tog henne till konstmuseum och var snäll mot henne. Och Freuds tolkning är ju såklart att det var sexuellt, va? Det är råttmannen såg en eller annan naken kvinna när han var ung och sådär, va? Men jag menar att det är helt annan grej. Det är nämligen att Ernst Lanzer var ingen studiebegåvning. Han utsattes för ett socialt tryck. Han var den äldsta sonen. Heinrich Lanzer hade varit en fattig soldat i österrikiska armén. Han tillhörde en släkt som tog in slaktdjur till Wien. Och han fick jobba sig upp och blev chef där, va? Och då ville Heinrich Lanzer liksom kröna karriären. Och det var liksom en del av det. Det var inte bara kommersiellt, utan det var också att den judiska kulturen var väldigt knuten till boken och lärdomen. Precis som den protestantiska i Sverige. Och då ville han att hans son och hans hustru också, det skulle vara liksom juris doktor. Det skulle vara liksom det finaste. Och det klarade inte Ernst. Han körde. Han kom inte in på gymnasiet. Det var nästan så att hans familj slog honom. Och när han berättade för Freud så berättade han att han drevs av självmordsfantasier. Och Freud hör inte det. Han bara skriver ner det i sina anteckningar och tar inte med det i sin tolkning. Och i drömmarna långt fram i stackars Ernst Lanzers liv så kommer farsan in där och så säger han på natten måste han vakna upp och liksom säga att jag pluggar, farsan. Och det hemska var också att Heinrich Lanzer kom ju på en lysande idé. Det fanns tre begåvade pojkar i släkten. Och då skulle han ta stackars Ernst och visa de här pojkarna. Så här gör de, va? Så då åkte de iväg, stoppade in allihop i hela familjen och åkte iväg i hästadroskan till järnvägsstationen. Och så träffade de Alfred och Isidor och Jakob. Och de var ju inte ett smack intresserade av den här. Och han tyckte att skolljusen var jobbiga. Det är klart man tycker det om man inte klarar sig i skolan. Och så tycker man, föses man ihop med en massa skolljus. De tyckte mest om att flörta med hans systrar. Och de föraktade honom och skojade med honom. Och sen så till råga på eländet så gifte sig Jakob, min mormors farbror då, va? Han gifte sig med Olga som var Ernst Lanzer, råttmannens älsklingssyster. Och för Freud berättar han om hur han hatar denna Freundlich. Och det där är ju, som jag ser det, en del av det här typiska språnget. Och det är också så att även om Freud inte ser det så har han Alfred Adler samtidigt. Alfred Adler ansåg ju att Freud inte tog hänsyn till de samhälleliga faktorerna. Samtidigt formulerar, det är precis då han formulerar tanken om mindervärdeskomplexet. Och när han skriver om det, Alfred Adler, så skriver han just om studenter, unga människor som misslyckas i studierna. Det är liksom det som är grunden till mindervärdeskomplexet. Så om vi tänker oss på det här välja intellektuella språnget så måste vi också se nederlagen, annars så blir det en förfalskning. Då kan man börja liksom tro att judar är bättre än andra. Det finns en annan del i det här stora språnget. Och det är att det också är ett mera frihetligt tänkande. Att det är liksom inte bara att det är en grupp och så pressar man på med ett socialt tryck att de ska studera, utan det är också de judiska intellektuella, de har på 1800-talet och in i 1900-talet tanken på att det ska vara jämlikhet i samhället, alltså precis tvärtom mot tanken mot den här myten om att de skulle vilja behärska andra människor eller behärska världen. Och det är klart att det finns ett nyttointresse, för om alla människor är jämlika då gäller det också judarna. Och Elisabeth Freundlich, hon som skrev romanen om släkten, hon är ett exempel. Och jag tar liksom ett par exempel här för att det är ju så att
släktforskning är ju det att ena ödet efter andra dyker upp. Men historien är ju också så att livet, om alla våra liv, är som spegelskärvor som speglar den stora historien. Och det kanske just därigenom man kan förstå det. Hon var teaterintresserad och blev medveten 34 när hennes pappa fängslades. Det var den fascistiska kuppen i Österrike. Och sen flyr hon med sin pappa 38 när tyskarna erövrar Österrike och till Paris. Hon flyr söderut och hon är med i motståndsrörelsen och träffar olika, så småningom träffar hon Brecht, hon träffar Josef Roth, det är liksom en enhetsfront. Och när hon kommer, flyr söderut, så i sin berättelse så berättar hon hur hon flyr över Pyrenéerna och över till USA, då hon lyckas ganska väl. Därför att det är ju så att om ni tänker er flykten, vad är det? Jo, det är att man går ut genom dörren, man tittar in på bokhyllor, möbler och så vidare. Och så stänger man dörren och så har man en liten packning som man inte är uppmärksammad, och så får man bygga upp på nytt. Och hon lyckades ganska väl med det. Hon hade en doktorsexamen i botten och hon blev lärare på ett universitet i USA. Men sen ville hon tillbaka till Österrike och bygga upp det nya Österrike efter kriget, trots att hon var amerikansk medborgare. Och vad som hände då var att hon var inte välkommen. Hon och hennes pappa, som var Jakob, den här som var lite taskig mot Ernst, hade varit med och byggt upp socialdemokratiska partiet, kände alla de ledande. Karl Renner, som tog över, och han var inte jude, men han tog över efter andra världskriget. Han sa, ni är inte välkomna, så han fick bo i Schweiz. Så hon kom tillbaka och levde många år ganska fattigt. Hon försörjde sig på småjobb för tyska tidskrifter och recensioner och sådär. Och så 1986 så hände det någonting. Då plötsligt fick hon ut tre romaner. Hon fick ut en självbiografin som jag nämnt. Hon fick ut den här släktromanen. Och hon fick ut en bok som handlade om folkmordet, där hon vände sig mot Hannah Arendt och menar att man måste se skulden. Man kan inte bara skylla på att man gjorde order. Hon var för övrigt gift med samma man som Hannah Arendt hade varit gift med. Men det var ju en ganska liten grupp, den här judiska intellektuella. Och vad var det då som hände 1986 i Österrike? Jo, de valde ju en nazist till president. Och hela världen vände sig emot dem. Och då var det hederliga österrikiska intellektuella som började kämpa mot det här. Och då tog de upp henne. Så idag är hon känd. Hon har en egen gata i Wien. Det har varit olika seminarier, symposier, ministrar och deltagit. Men det är också ett exempel på att hon är ett exempel på den här frihetligheten. Att man tänker fritt och man skapar nytt. Och i den här släkten, de här spegelskärvorna, är ju inte bara socialister. Jag har konservativa judar. Det är judarna i alla schatteringar. Men vad är då min generella slutsats? Ja, det är ju att jag menar att vi måste se det historiskt specifika. Man kan ju säga att antisemitismen är en väldigt lång historia. Och att vi måste se den här historien med de första 2000 åren. Men då kunde man ju konvertera sig ur judendomen. Och sen kommer rasismen då man inte kan det. Och det specifika, menar jag, det är olika orsaker till det här. Det är att just framryckningen kan ge en rekyl. Det är det man måste identifiera. Och i det ligger att man inte bara avvisar tanken på att det är en stor konspiration att de rycker fram. Utan också avvisar tanken på att judarna har några speciella egenskaper. Och det viktiga är att komma ihåg att de här som gjorde det stora språnget in i friheten och studierna, det var ju väldigt mycket sekulära judar. Det var ju inte judiska, det var inte de ortodoxa judarna var ofta, bidrog inte till det här språnget i någon större utsträckning. Utan det är ju precis som de sekulära kristna. Vi lever i en period av samhällelig omvandling som judarna är relativt framgångsrika i. Och den här tesen, det är klart att jag kan inte säga att jag har gett hela eller kanske huvudsakliga förklaringen till antisemitismen. Men det är ändå en viktig pusselbit och det har uppmärksammats mer under senare år. Just detta att man har en framryckning, man har en
en rekyl och man har en så att säga väg ur det på något sätt. Jo, jag slutar där.